Något som har betytt mycket för mig är musiken. Den har ju fört mig till olika världsdelar. Och det är ju främst Karibien som jag är inne i då. Det är folkmusik och jag tänker att den miljön och de som liksom skapar den här folkmusiken, det är något som är unikt. Och naturen är väldigt viktig. Och allt det där hänger ihop för mig. Det har ju att göra med att när man är på en plats som man sen behandlar i bild, så tror jag mycket på den fysiska upplevelsen av en plats. Att det i sin tur avspeglas i måleriet. Alltså huruvida man har varit i en miljö, känt lukterna, fukten, ljuden. Ja, men sett vad som är bakom också. Numera så jobbar jag utifrån minne. Och det i sin tur gör ju det ännu viktigare att man faktiskt har varit där eller har några minnen att gå tillbaks till. Arbetsprocessen idag för mig är väldigt föränderlig. Jag börjar och då går jag på målningen rätt så rejält. Sen så börjar jag ta bort och så ändrar jag motivet tills det känns som att jag vet på ett ungefär vad jag vill säga. Det oförutsedda. Det är egentligen det som gör att den blir färdig någonstans. Jag tror alltid att jag strävar efter någonting. Men sen så ändras det. Och när den förändringen väl sker, det är då jag börjar närma mig liksom det jag inte kunde tänkt ut i förväg. När det väl är färdigväxt så vet jag det. Då är det liksom, när jag inte kan tillföra något mera. Jag märker att jag håller på att gröta runt på målningen. Då är det ingen idé. Men det är inte det som säger att den är färdig heller. Utan då kan den få vila eventuellt i några månader. Så tar jag fram den igen. Men för mig så är ju berättandet i måleriet. När jag får det till att gå ihop med det billiga innehållet. Jag har ju ett stort intresse för natur och för mig så tycker jag att mytologin är ett sätt att förstå sin natur. Både som människa men också den fysiska förklaringen av en miljö. Det är många gånger rätt så banalt men inte mindre intressant för det. Så för mig så har mytologin den funktionen att förstå och liksom försöka lära sig i hur världen är funtad. Det är som en skymningsbild, men en mörkare skymningsbild. Alltså, vad jag kan säga idag som jag tänker att den ska bli är att när du tittar in i ett landskap, alltså på rätt så nära håll, och allting är egentligen svart eller mörkt. Men efter en stund så börjar bilden komma fram. Man upptäcker nya saker ju mer man tittar. Och jag tycker väl att alltså om man skulle göra en parallell till samhället så är vi alldeles för snabba idag. Vi borde vara mycket långsammare. Jag tror inte på den här hastigheten som vi existerar i. Det är en sån osäker bransch. Så ett stipendium, det första är att man får den bekräftelsen. Det betyder ju jättemycket. Men sen så ger det också en slags självförtroende i att förbli autonom. Jag har något att falla tillbaka på. Alltså, om jag inte hade haft det så hade man kanske varit mera angelägen om att jobba med något som är funkar, mera accepterat funkar. Så det här är ju en fantastisk grej för mig att kunna förbli den jag är någonstans.